Nu har du hittat magstödet och den avspända rösten. Nu övar vi detta när vi fortsätter med ljudramsor, ord och vardagsfraser. Vi börjar med en övning som gör att strupen kan slappna av. Föreställ dig att du har ett stort, varmt, mjukt tuggummi i munnen. Tugga med stora, mjuka, överdrivna rörelser samtidigt som du säger efter mig. Mjom, mjom, mjom. Mjom, mjom, mjom. Mjum, mjum, mjum. Mjum, mjum, mjum. Puffa på lite med magmuskeln på varje stavelse. Jo, jo, jom. Ju, ju, jum. Jo, jo, jom. Ha kvar känslan av avspänning i halsen. Mo, mo, mom. Mö, mö, mum. Mu, mu, mum. Gunga gärna med i takten med mjuka knän. Bo, bo, bom. Bu, bu, bum. Bö, bö, bum. Bo, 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 bom. Bu, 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 bum. Bu, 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 bum. Titta på en punkt långt bort i rummet och tänk dig att det sista m:et ska nå ända fram dit. Mom, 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 mom. Mum, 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 mum. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Bo, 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 bom. Bö, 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 bom. Nu prövar vi med vanliga ord och meningar. Puffa på med magen. Och säg efter mig. Månen. Mannen. Minen. Manen. Humlan. Himlen. Bollen. Bålen. Bilen. Balen. Kom fram. Puffa på lite extra med magen på det sista ordet. Gå hem. Vem då? Hej då. Bongeli bong. Gungeli gung. Gång på gång. Vem var det? Skynda på. Jojo men. Jag vill hem. Kom ihåg. Vem bor där? Kommer du? Var bor du? Kom igång. Vilken tur. Slå dig ner. Varsågod. Nu tar vi några vanliga meningar. Puffa på lite lätt med magmusklerna på
på de ord som betonas. Välkommen hit. Vad har du gjort i helgen? Hur är det med dig? Vad menar du egentligen? Vem vill svara? Nu ska vi börja. Vem är det som har ringt? Tänk på att slappna av i magen efter meningens slut. Sådär ja. Nu ska vi fika. Vill du ha kaffe? Tack ska du ha. Vad har du gjort i helgen? Kan du hjälpa mig? Vad vänligt av dig. Vad trevligt att du ringer. Vi ses en annan gång. Maila mig. Nu är det slut. Nu känns det bra.